Ja, det är dags för Friday Live igen och vi börjar med vår eminenta krögare Peter. Här står vi ner vid Nians utslagsplats bredvid en ganska trevlig skylt. Vi kanske ska berätta lite grann om detta. Detta är våran nyhet som vi tycker att ni kan använda som kan vara bra. Innebär att ni kan beställa lite grejer, ring gärna upp till restaurangen, prata med oss och så förbereder vi så är det klart när ni kommer upp. Jag vill också passa på att tacka alla medlemmar för det varma bemötande vi har fått när vi är här på Hulta. Och till de medlemmarna som inte har besökt oss ännu så hoppas vi att ni dyker upp och gillar det vi gör, även ni. Det gör vi definitivt, eller hur? Mm. Vad gäller det för tider med sånt här? Alltså, hur länge kan man få ringa in? Kan ringa dig kvart i midnatt på kvällen eller? Det blir lite dåligt, då är vi inte där. Det är ju så också att när vi inte kan svara, pröva ring igen. Men fram till klockan 5 är det mer eller mindre garanti på att ni får de här grejerna färdiga när ni kommer upp så att säga. Vi stänger ju vid 6 beroende på. Men pröva och ring, det kostar ingenting och så ser vi om vi kan lösa något. Underbart Peter, kanon. Och för ni som inte har provat vår nya restaurang, kom hit och äta. Du behöver inte ens spela golf. Kom hit och äta gott mat alltså hos Peter och Kiran och resterande in i restaurang. För det är top notch alltså. Grymt, ja. Ni får hänga med i resten av filmen. Vi har en del information att komma med där också. Så häng med. Tack, tack så mycket. Tack själv David. Ja, nästa aktivitet på Hulta. Vad händer nästa vecka på måndag? Ja, den 22 maj så kommer Callaway tillbaka till Hulta med för en ny custom fitting. Så om ni vill boka tid för att få era klubbor utprovade så är det bara att komma upp till mig och Louis i receptionen. Och om ni vill bara testa själva, känna lite på Callaways sortiment så är det bara att dyka upp mellan 15 och 19 den 22 maj. Är man garanterad att slå rockare golfslag? Då får man ta lektion hos David också kanske. Tack för den. Vi ses nästa vecka på måndag den 22 maj. Tack alltså. Just nu på Driving Range då har vi två stycken Driving Range kampanjer. Det första är alltså Double Your Money för ni som missade det för första omgången under april månad. Och det är enkelt, du går in till alltså reception, införskaffa ett Driving Range kort, laddar det med pengar och vi dubblar upp alltså dina pengar. Och det andra tävling, det andra kampanjen om man säger så, Race till Cypern. Och det är ganska enkelt. Det är du och alltså golfbollar. Slå så mycket golfbollar du kan fram till alltså den 1 september och då åker du med gratis till alltså Cypern tillsammans med mig på höstresan. Så allt du behöver göra det är ställa på driving range och slå helt enkelt så mycket bollar som möjligt. Och gör du det då kan du alltså åka med mig till alltså Cypern på Hultas höstresa. Golfhäftet kampanj just nu. Köp du golfhäftet så får du alltså plus med på köpet. Så det är två kanonanledningar varför du ska skaffa golfhäftet. Och det är ett, du får alltså pluset med på köpet. Och två, då får du spela alltså runt i Sverige och många andra banor ute i Europa med alltså 50% rabatt på din golfrunda. Skaffa golfhäftet idag så får du med plus på köpet. Kostar bara 595 kronor. Ja, snart är det dags för the big one. Golfhäftet trofé spelas på det vackra Hulta Bollaby Golf Club den 28 maj. Kanontävling, shotgun start 9:30, greensome i spelform, kanonbra prisbord från golfhäftet och det stora priset, finalplatser alltså på Bråhof. Så missa nu inte golfhäftet trofé den 28 maj på vackra Hulta Bollaby Golf Club. Vi ses den 28 maj. Freddy Fix Time, bunkerslag. Mardröm för många, många golfspelare förstås. Men vi har hört från alla pros som man går och tar lektioner för
att klubbhuvudet ska vara alltså öppen. Och det ska det vara också. Öppen alltså i uppställningspositionen. Sedan nyckeln till bunkerslag är att klubbhuvudet ska vara öppet alltså under hela svingens gången. Det har ni hört och ni vet alltså det ni ska göra. Men hur gör man? Här är en superenkel tips till att få klubbhuvudet alltså öppen från starten upp till topp på backsvingen och ner i tillslaget. Och då använder vi sanden. Ta en klump av sand, lägg upp det på klubbhuvudet så här. Och det tränar dig till alltså att ha klubbhuvudet öppet i uppställningspositionen. Och sedan härifrån så kastar sanden över din höger axel, alla så här. Så, då har du alltså klubbhuvudet i en öppen position. Sedan kommer den tillbaka i en öppen position och fortsätter öppen därifrån. Så allt du behöver göra, ta en klump av sand, lägg upp det på klubbhuvudet. Då blir du påmind om att klubbhuvudet ska vara öppen och sen kasta sanden över din höger axel. Därifrån är du i en bra position. Du slår alltså bra bunkerslag. Ja, så enkelt var det. Och det var The Friday Fix. Ja, till sist i denna veckans Friday Live vill bara påminna er om att just nu så har vi en fantastisk erbjudande för dig som kommer hit som gäst under vardagen. Vi erbjuder alltså lunch och green fee för endast 499 kronor. Så kom hit, passa på, spela på den här fina, fina golfbanan och samtidigt också efteråt äta lite lunch hos Peter, Kiran och dem i restaurangen. Det är grymt bra. Och som sagt, 499 kronor är alltså priset. Och som ni ser här nu börjar faktiskt det rulla någorlunda bra här på våra greenar. Precis som Jonas, vår course manager, sa, banan blir alltså nog väldigt, väldigt bra mot slutet av maj månad. Ja, och det var det. Friday Live, slut för denna vecka. Vi ses på klubben.